Ja, då har vi just sett Oskyld, Sara Jonsson. Kan du säga lite granna kort vad den handlar om? Rent konkret så handlar den om en kvinna och två bröder. Och vad ska jag säga? De krafterna som finns mellan de tre egentligen. En lidenskap och hat, kärlek och jalousi och igenkännelse. Och de hamnar också ute i skogen och naturens krafter spelar också en stor roll. Ja, alltså historien börjar med att den kvinnliga huvudpersonen blir uppsökt av en ene brodern när hon är gott vuxen och han säger bli med mig tillbaka till där vi var när vi var barn och var unga. Och så blir hon med han och prövar kanske på en måte att få kontroll över de krafterna som har dratt i dem när de var yngre. Men det är inte så lätt. Nej. De försöker återvända till barndomens Eden, paradisiska skog, men det är en skog där det också är vilt och ont och otäckt idag. Kan man säga så? Ja, alltså det är ju i vart fall så att de känslorna dem så är lika starka på en måte som de var när de var unga. Och din karaktär, han är relativt, vad ska man säga, empatilös, kan man säga så att han. Ja, man kan nog säga så till första början. Och jag tycker nog inte han är det. Han har bara väldigt svårt att artikulera just den bristande empatin eller den empatin han har. Han har ju en besynnerlig empati gentemot djur och varelser runt omkring sig. Han relaterar mycket bättre till dem än till hans egen bror. Och den här flickan då som de har känt sedan de var barn och som på något sätt kastas lite emellan dem men som väl mest kastas till min bror då, inte till mig. Så att han är en väldigt stum karaktär, han säger väldigt lite och man vet egentligen inte så mycket om honom. Men empatilös, skulle du säga empatilös? Nej, men vi hade som en förutsättning att han inte gör någon alltså, han gör inte skillnad på dyr och människor. Han känner inte att liksom ett människa är så väldigt annorlunda än ett dyr. Så det är på något sätt hans förståelse av världen är att men det han inte är faktiskt, han är inte ond. Alltså för han har inte något bevisst Nej, ont, han är vet inte du. ond. Nej, precis, det är lite som med möss och människor. Det kan jag tänka på ibland, den här karaktären, han den stora John tunga. Steinbeck. Just det. Han vill ju inte klämma ihjäl de där kaninerna eller vad det är han gör. Men det liksom bara blir så på något sätt. Och det är inte för att han experimenterar. Han är ingen Eichmann som sitter och försöker lista ut hur det är. Men han har inte. Det är någon brist, kan man väl faktiskt säga. Absolut. Men det, alltså, och den kommer ju att se ut som en väldigt farlig brist och en ondskefull brist. Men när vi jobbade med det och pratade om det, då var det ju inte riktigt där vi hamnade i våra samtal. Nej, och man må ju, alltså när man skriver och regisserar så må man på ett vis respektera och försvara alla karaktärerna i en historia. Men han känner sig också väldigt utanför människorna. Alltså, han är ju inte del av något fällskap. Han känner inte något, känner inte att han är något knyttet till de andra på något sätt. Nej. Han är utanför. Det finns ju väldigt många stråk av bibliska historier i denna, det paradisiska paret, Eden, ormen, vem nu det är, äpplena, Moses i vassen, lite barn som kommer flytande. Är det någonting du var väldigt, har du läst Bibeln själv, eller är det berättelser som du ständigt har varit någon slags arketyper för dig? Ja, eller alltså jag hade väldigt religiösa besteföräldrar. Så att min bestemor läste ju Bibeln för mig och det var väl lite söndagsskola de tidiga åren också. Men det som jag tänker på är att jag har ett väldigt sån emotionellt förhåll till Bibeln. Så att historierna från Bibeln för mig är mer något jag knyter till känslor. Som att jalousi, när jag känner jalousi så knyter jag den känslan. Och ja, jalousi, det var det Kain kände om för Abel. Så att jag har ett sånt förhåll till Bibeln ganska, ganska enkelt som en slags sån förklaringsmodell för många emotioner. Vad är er förhoppning att publiken känner? Jag har väldigt lust att filmen ska vara en upplevelse. Det är ju inte akkurat nödvändigtvis en så väldigt god upplevelse, men att man ska gå in i kinosalen och se den filmen och liksom känna den på kroppen, alltså och verkligen uppleva en film.
Och att den inte ska, alltså det ska vara här och inte först och främst genom språk eller intellektuella utläggningar, eller att det ska gå liksom, ja, det här passar in i min förståelse av världen och detta kan jag stämma för liksom som ett parti. Jag vill att film också ska vara något sån, att kinon fortsatt ska vara ett rum där du kan liksom förmedla upplevelser på en sån ska jag säga ufiltrerat måte då, hvor bildene og lyden og stemningene er like viktige som historien, egentlig. Ni visade den i Toronto också. Mm. Hur var upplevelserna där? Alltså det var ju från publikum var det ju väldigt bra. Det var ju på en måte väldigt snilt publikum på en måte, för det var väldigt som festivalpublikum. Väldigt vuxen publikum. Och så var det ju någon helt panegyriska anmälelser i Hollywood Reporter någon andra städer, och samtidigt så har vi fått också väldigt dåliga anmälelser någon städer, så det är en film som är väldigt sån delt. Och som har varit med kritiken i Norge, att vi har fått någon helt fantastiska kritiker och så någon mycket mer lunkna. Så det är en film som den är lite sån enten eller. Jag tror inte det är så lätt att förhålla sig helt sån. Det är ingen som säger att det var en helt grej film på något sätt. Men det var väl också det som var din ambition, minns jag, när vi jobbade med den, att du ville göra en film som var sinnlig, liksom som är en, när du säger upplevelse, man ska uppleva filmen här. Då är det väl också det att det är en upplevelse som är utöver den vanliga eller den liksom ordinära filmupplevelsen, när du har en schysst dialog eller har alltså någon som skriver sig in i fåran av alla möjliga andra saker. Men att jag tycker mer att du har haft jobbat med en, nu låter konst som ett kanske lite tråkigt ord, men alltså, det ska vara en sorts konstnärlig upplevelse, eller en sinnlig upplevelse skulle jag vilja säga. Som att, alltså, eller en modern konstupplevelse som man, liksom, man känner man begriper på ett icke-verbalt sätt, eller som man på något sätt kan relatera utan att egentligen helt förstå. Sen kan man prata lite om vad det är man förstår och så vidare. Mm. Men, och det tycker jag funkar väldigt bra och var en väldigt bra ambition också. Mm. Är inte det också lite grann som att vara ute i skogen? Jo, alltså stora naturupplevelser. Det här är ju faktiskt på många sätt en stor naturupplevelse att se den här filmen. Det är Norge när det är som vackrast många ställen. Mm. Kan ju ha lite av slags religiös karaktär när man ser hur stort, vilken kraft som finns i några vattenfall. Eller Och jag är så upptatt av att på en måte bilder kan faktiskt förmedla något annat än text. Och att en emotion då, som du kan skriva ett dikt om, eller du kan pröva att skriva ett avsnitt i en roman, den kan du tillsträva, en känsla, det kan gärna vara en ambivalent känsla i ett bilde, och du kan inte på något sätt sätta ner och analysera och se si akkurat vilka elementer det är i bilden som gör att du har en emotionell relation till bilden. Men jag syns att filmspråket är väldigt, att det är viktigt att filmen också ivaretar det, för det är väldigt många filmer idag, de jobbar väldigt en till en, att de tillsträver en slags reklamestetik, hvor du ser en man gå ned gaten, och det du ska förstå är att han är sulten fordi du ska köpa liksom det samma produkt. Men jag syns det är så fantastiskt när man tillsträver och pröver att få till, eller i alla fall det jag pröver att jobba med, är att bilderna ska rumma mycket mer än en mening då. Hur jobbar du tillsammans med John Andreasson? Vi jobbar jättebra sammen. Vi diskuterar och krangler och ser på referenser och har många diskussioner, och det var ju en väldigt ny film för han att göra. Han har ju aldrig lagt något som liknar på detta här. Så han syns ju han är jättestolt av denna filmen och väldigt väldigt glad för den. Säg någonting också om varför du valde David, för det har ju också med filmande att göra, inte sant? Han var annorlunda i verkligheten. Ja, alltså det som är att detta är ju självklart också subjektivt, men jag känner att det är någon skådespelare som har något helt speciellt när det blir filmet, som är det som kallas för screen presence där eller whatever. Alltså du blir sugd mot ansiktena deras, du syns de är fascinerande att se på, du lurer på vad de tänker på, men du vet inte helt vad de tänker på. Du blir fascinerad av en slags typ av dubbelhet som jag inte nödvändigtvis känner att David har i det äkta livet. Vad tänker jag på nu? Nej, men att han har väldigt när man filmar han. Och att han, för du såg honom i Lasermannen. Jag blev helt slått ut när jag såg Lasermannen. Jag tänkte, vem fan är han skuespelaren? Han är ju helt fantastisk. Och det är vanskeligt att säga varför han är fantastisk och vad han egentligen gör. Och det är ju jättebra regi, jättebra foto, men han på något sätt har en helt egen säregen utstrålning, och man är ju bara väldigt heldig då.
det är ju väldigt mycket flax att du har fått den gaven. Att jag var nykter när vi filmade. Ja. Men så var det ju också sån när jag då mötte han att jag tänkte, vad är det han, för han är väldigt levande och kommunikativ och morsom och men så när jag såg på prövfilmingen så var jag helt säker. Det var rätt person för mig. Jag säger tack för detta. Jag säger tack för detta. Tack.